Se där, ja. Oh, tack så mycket. Tack. Oh, har du smakat på sånt? Ja, det tar jag gärna. Tackar. Varsågod. Du, Paula, jag tänkte vi ska ju prata lite ekonomi idag. Är det verkligen helt rumsrent att förknippa ett ekonomiskt tänk med arbetsmiljö och hälsa? Ja, absolut. Ekonomin behövs för att vi ska ha faktaunderlag till kommande investeringar och förbättringar i arbetsmiljön. Ekonomin är egentligen ett beskrivningsspråk. Ett viktigt verktyg? Absolut. Ingenting annat, men bara ett verktyg. Mm. Vilka ekonomiska kunskaper ser du att chefer och skyddsombud behöver ha? Chefer och skyddsombud ska kunna överblicka sin verksamhet. De ska kunna se vad det finns för personalstatistik, tidsanvändningsstatistik och hur ekonomin ser ut i deras verksamhet. Du, tycker inte att det är lite överkurs att presentera en sån sak som arbetsmiljö i siffror? Nej, det är egentligen att följa vad händer i arbetet när någon är närvarande och arbetar och vad händer med personens arbetskraftskostnader när han eller hon är frånvarande. Och då behövs de ekonomiska kunskaperna för att man ska kunna beskriva verksamheten så att det är möjligt att göra förbättringar när det behövs. Vad sägs om ett litet räkneexempel? Vet du vad det här är? Ja, det är två linjaler på en bricka. Nej, det är ett T-konto. Ja, okay. Det är det som är grunden i ekonomisk redovisning. Och på det här T-kontot finns det två sidor. Kostnaderna på den här sidan och intäkterna på den där sidan. Om du tar ett vanligt genomsnitt i svensk kommun eller ett sjukhus till exempel, så har de där miljonerna som de har tjänat in själv genom sin verksamhet. Men en större del finansieras av skatteintäkter. På kostnadssidan har vi ungefär så här många miljoner för driftkostnader. Lokaler, värme, el, vatten, eller maskiner, utrustning, allt som behövs. Och det som är en stor kostnadspost i alla kommunala landstingsverksamheter, det är arbetskraftskostnader. Det som är kvar här, lite små smulor, det är finansiella kostnader, räntor på lån som kommunen har tagit eller landstinget och lite avskrivningskostnader för lokaler och utrustning. Men du, okej, det här ser ju väldigt fint ut och gott ut framför allt och så. Men vad är det exakt man ska mäta då med den här modellen? Man ska mäta vad en arbetartid kostar och vad en frånvarotid kostar. Och då ska man ta med alla kostnader. Och också förlusten av intäkter som sjukfrånvaro orsakar. Vilka kostnader ser vi när det kommer till sjukfrånvaro? Först och främst får vi lite ökade kostnader på grund av sjuklönen, semesterersättning och arbetsgivaravgifter. Och sen får vi också lite ökade kostnader när det gäller driften här. Det är nämligen så att personal kring kostnaderna, omkostnaderna, de brukar öka vid sjukfrånvaro. Alltså administrationen får mycket mer att göra när det är sjukfrånvaro. Och sen, om den här sjukfrånvaron blir långvarig, så kan det ge också effekter på personalomsättning. Personal måste rekryteras, inskolas, introduceras i arbetet. Och under tiden kan det ju vara så att vi har inga tjänster eller service att ge till våra kunder, intressenter, brukare, patienter, vilka det är. Och det gör att det inte är säkert att vi får behålla hela den här intäktsdelen. Den försvinner helt och hållet. Och när intäkterna börjar försvinna här, ja, då har vi helt plötsligt hamnat i det läget att vi har större kostnader än intäkter och då går verksamheten med förlust. Hur många gånger bör man göra mätningar på det här och uppföljningar? Är det årsvis eller hur vill du se det? Varje dag. Varje dag är en arbetsmiljödag och här går det inte att fuska och tro att man gör bara en gång om året en mätning när andan faller på. Det här ska man följa upp. Det här är en naturlig del av verksamhetens uppföljning. Och när arbetskraftskostnaderna är de stora kostnaderna så är det jätteviktigt att det här verkligen följs upp och det inte blir bara tomt snack. Finns det något ord eller någon mening som du känner sammanfattar det som vi har talat om idag? Samtidighet är ett sådant ord. Och samtidighet så att man synliggör saker och ting, man mäter när det behövs och att man har mod att synliggöra problem så att de blir också åtgärdade. Det är ett viktigt ord. Så jag skulle vilja lyfta fram två ord. Samtidighet och mod är mycket bra för gott arbetsmiljöarbete. Mod att vadå?
mod att satsa i miljön och människor även i sådana tider där man ser att förebyggande arbetsmiljöarbete behövs, så att man inte väntar på tills problemen är här och man har stora problem, utan jag skulle vilja lyfta fram förebyggande arbetsmiljöarbetets vikt, och för det behövs mod att kunna argumentera för sin sak, och för det behövs också fakta, även ekonomisk fakta, för att få igenom investeringar. Men med de visa orden så får jag tacka då. Och du är sugen på pinnar igen, säger jag. Ja. Ja, men skål då. Kippis. Kippis.